God morgon på er. Klockan är typ 7:30 och jag är i stallet tidigt idag. För att våra hästar har sovit inne i natt för det var väldigt kallt. Men nu är de på väg ut här. Och jag har vaknat tidigt. Men det är ju härligt, alltså det är kallt. Friska fläktar kommer så att säga. Kom nu. Nej. Ja, det är så jag börjar min måndag morgon. Ni ska få hänga med idag, det var länge sedan jag vloggade. Det var när jag var i Uppsala sist. Så att det ska bli jättekul, ska ni få hänga med på lite ärenden och grejer. Jag har mycket ärenden att göra idag. Nu har vi kommit hem från att tagit ut hästarna. Och idag så ska vi avfrosta frysen. Så det ska vi, eller ja. För att du fick så mycket hate. Ja, alltså ni som följer mig på Snapchat. Då var det grejen då att jag hade lagt in 2 Pepsi Max i frysen. Jag skulle bara ha dem där i typ 10 minuter. Hade dem där hela natten när de sprängdes där inne. Så ni kan ju tänka hur det ser ut där inne. Men då när jag skulle visa det på Snap så alla bara: du måste avfrosta din frys, den ser ut som skit. Så då blev jag lite self-conscious. Så nu måste vi avfrosta den. Men grejen, vi har tänkt på det alltså länge, men det har aldrig blivit av. Alltså vi har tänkt på det i över ett år typ. Men det är så här: vad gör man med alla varor? Man har en hel full frys. Alltså det funkar ju liksom inte. Då måste man äta upp allting. Vi har försökt med det, men inte allt. Så nu på väg hem så var vi förbi City Gross. Och så köpte vi kanelbullar. Det var ju kanelbullens dag. Men jag åt inga kanelbullar. För att jag skulle köpa det på min lokala Willys. Men de hade inga. Hur vågar de? Åh, hur många ska jag ta? 2. Och sen ska vi ha ett glas mjölk till detta kalas. Och så ska jag kolla på Bachelor, det har släppts nya avsnitt. Så det ska jag börja min morgon med. Så jag tänka. Oj då. Då går det inte snabbt. Ja. Bunny. Jag bedriver Bella. Nej. Det finns en nice dagisklapp alltså. Avväxtet ju. Nu är klockan typ strax efter 11 och jag har klätt på mig här och sen så har vi samlat ihop massa grejer för att vi ska nu på lite ärenden. Coming through, ska hänga med. Så det är kul och så slipper man göra det själv. Så planen är att jag har paket att hämta lite här och var. Jag ska lämna in ett paket. Vi ska panta, vi ska slänga lite skräp nu också. Vad var det mer? Jo, jag ska sätta in pengar. Och jag ska ha till lag 157. So that's the plan. Nu är problemet här, vi ska få med oss allting. Jag filmar ju, jag är ju content creator. Det är inget problem, Lisa. Jag är content creator. Det är inget problem. Aj. Nu, Alfons, så ska jag ut här. Okej, Carl. Så vårt första stopp för dagen, det är att hämta ut och paket på Preem. För där ska jag lämna in ett paket och jag har lite tidspress. För att man ska lämna in om en viss tid i en box. Det ska vi göra. Och sen så har jag 3 paket där att hämta. Så du kanske behöver liksom komma in och hjälpa mig. Och bära, förstår du? Ja. Och jag är väldigt nyfiken på vad det kan vara för paket. Jag vet vad ett paket är, eller 2 kanske jag vet. Ja, då kanske det inte var så spännande längre. Har du köpt något? Det är någonting vi inte talar om högt. Det är dyrt att ha bil. Nu ska vi tanka, då går några hunkor. Men mysig måndag. Happy Monday, happy shopping. Jag shoppar bensin. Det är det. Man får nyttja liksom shoppingberoendet på något sätt ändå. Faktiskt.
Vad tror vi? 100, jag tror 115. 103. 103. Okej, 115, 103. Det blev inte 103. 115. 117. Ja, det kommer att vara stor. Jag vann det. Ja, det var närmast. Sucks to be you. Vi skulle in där ändå. Nu ska vi in och sätta in pengar. Men jag vet inte, ska vi använda det här nu? Jag vet inte ens vad vi ska köpa. Vi kan ju använda det här när vi ska fylla på frysen igen. Vad köpte du? Jag tog en iste. Den som jag spillde ut förra gången. Jag kastade bilen sist. Alltså det var så ledsamt. Sist jag skulle köpa en iste från Espresso House. Så satte vi oss i bilen och jag bara välter ut hela drickan i hela bilen. Alltså jag hade så här lite kvar i botten. Det var sorgsen dag. Det var det verkligen. Så nu ska jag ha revansch. Mm, så är det. Vad ska du ha? Karl, han dricker aldrig sånt här. Är det någonting du känner för att smaka? En frappe? Du kollar på frappe. Mm, vi får se vad det blir. Vi är inne på Hemtex och kolla vilka fina nya sängkläder de har fått. Verkligen så hästiga. Kolla på de här med renarna. Den här flanell. Vad ska du ha? Ja, du ska ha den. Ja, men lägg till den då. Vill du visa upp kanske? Nej, det är inte. Precis, jag går bara på fakta. Karl har kommit med ett nytt motto för livet. Vad var det? Tro. Jag tror aldrig. Du vet. Mm, jag vet. Det är dock det som skrämmer mig ibland. Att jag försöker liksom så här argumentera mot honom. Jag har alltid fel. Mm. Jag fattar inte varför du besitter sån information om allt. Du är så smart. Jag fyller inte min hjärna med TikTok. Du är så det gör du också. Min hjärna med vettig information. Kolla på nyheterna. Han kollar på TikTok också. Han skickar massa, han skickar massa kattvideos till mig. Ja, jag kollar på TikTok, men jag trycker inte in det i min hjärna. Jag bara slökollar på det. Var din frappe god eller? Får jag smaka? Du brukar inte gilla sånt här. Nej. Oh. Ja. Nu ska inte jag tappa ut min. Då kommer jag gråta på riktigt. Mm. Iste, passion, citron. Bästa. Nu har vi avklarat pant och vi har satt in pengarna. Så nu är vi rika. Nej. Och nu så ska vi till lager 157. Vad ska du göra då? Det är min nya favoritbutik. Men vad ska jag köpte jeans där. Jag är så nöjd med mina jeans. Och jag ska kolla på tröjor. Mm-hmm. Jag behöver köpa såna här basic tröjor. För att jag har massa så här coola och fina kläder, men jag har inte mycket basic kläder som jag bara kan slänga på i vardagen. Det har jag kommit till insikt om. Så att nu jobbar jag upp min basic garderob. Bara typ så här lite basic enfärgade stickade tröjor. Eller lite basic t-shirtar. Eller så här. Det är bra. Mm. Det är bra skit. Du, behöver du något? Jag behöver alltid kläder. Det är så konstigt för att hans kläder krymper alltid i tvätten. Jag förstår inte vad han gör med sina kläder. För att alltså, han köper nya t-shirtar hela tiden. Men de krymper. Och det är inte så att vi tvättar på en hög grad. Vi hade kunnat tvätta hög, på högre grad så att säga. Men jag torktumlar dem. Jag pallar inte vänta. Men det är nog det. Du får sluta göra det. Nej. Såna här vill jag ha. Någon av. Den här hade smink på sig. Det var inte så fräscht. Vilken färg vill jag ha? Den ljusgrå eller den lite mörkare grå? En S. Du kan få min hållare idag då. Mm. Sen tänkte jag en sån här blå. Det känns stabilt. Här har vi passformen på sweatshirten. Den var faktiskt asnice. Så att jag tar både den här blå och den här grå. Nu ska jag prova den stickade tror jag. Här har vi den stickade. Jag tror ändå att jag vill ha den här storleken. Den är ändå lite så oversized. Eller ska jag prova en storlek mindre kanske? Här är den i S. Och alltså jag vill ha den i S, ser jag nu. Men problemet är att den är söndrig här. Jag tror inte det fanns någon annan. Så det är tråkigt. Jag får ta och gå och ta ett till kik och se. Vad tycker ni?
Jag tycker han är snygg. Men om du vill ha luva så... Jag har inte sett det. Nej. Bad good. Alltså hade varit snyggt men... Den är lite konstig. Men den är ju lite boxig. Liksom. Ja. Men du skulle... Jag tror det är snyggast med en luva alltså. Mm. Men den är snygg. Jag hade riktigt tur för att de hade en S nerstoppad. Så då kunde jag köpa den så det var skönt. Det var lite typiskt när man såg att den hade liksom en sån tråd som stack ut. Men det löste sig. Så det var kul för jag ville ha den tror jag väldigt mycket. Mm. Nu är det sista stoppet. Ska vi in till stan. Nu har du choklad här. Och så ska vi hämta det sista paketet som är ett prisutskick. Carl, hur har det gått med frysen? Jo, det går bra. Är det mycket kvar? Ja, där uppe är det ju rätt. Det är all cola som du har smetat ut. Ja. Du får städa igen. Jag ska visa er, för att jag har ju blivit lite växttokig nu. Jag har någon dille på det. Och vi var hos Kas föräldrar i helgen. Och då fick jag med mig lite små plantor från Kas mamma. Så här har vi en liten elefantöra. Heter det. Jag har ju en sån sen innan. Som har växt på bra. Kolla på det här. Här ser vi den. Kolla, det kommer små bebisar här nere. Titta. Sen har vi ju monsteran. Den jobbar på. Det kommer små bebisar här nere. Men den hade jag ju sen innan då. Och sen så fick jag de här två. Den här. Och den här. Så fina. Låt oss öppna lite paket. Först var att jag fick ett pressutskick. Det öppnade jag på Snapchat. Miljöcenter Blomstra. De som har växtnäring. För de hade sett på Snapchat att jag har växter. Och då ville de skicka lite näring. Så att här har vi näring. Vi har orkidénäring. Jag lär dock inte kanske ha orkidéer. För de är ju giftiga. Väldigt giftiga för katter tror jag. Såna lökväxter. Men jag vet att Karls mamma har lite orkidéer där katterna inte når. Så den kanske jag kan ge till henne. Sen här har jag fått såna pinnar för blommande växter. Och sen fick jag också såna för gröna växter. Så jag har redan satt i det i min monstera. Så det är asnice, tack så jättemycket. Sen så ska vi öppna här. Har vi ett paket med ett par ridbyxor. De köpte jag på Hästnet. Där kan man finna massa bra. Och detta är mina absoluta favoritridbyxor. När det är lite varmare ute. Och det är från Maya Delores. Deras performance. Alltså jag använder de här varje dag. Jag har ett par svarta. Gud, ni är lite högt upp. Ja, jag använder de här alltså varje dag. Och jag ville gärna ha ett par bruna. Men ville inte lägga 1 och 3 på ett par nya. Som jag gjorde sist. Och då, ja, i alla fall, jag hittade de här typ oanvända. Bara några gånger på Hästnet för 600. Så det var asnice, så nu har jag ett par bruna sådana. Sen har vi ett paket här. Också hästrelaterat. För jag ville köpa lite nya ridkläder inför hösten. För att få lite så, lite inspiration. Och då är det från Horselet. Det är ju Piece of Swedens outlet-sida. Så då har jag köpt 2 stycken base layer tröjor, sådana här långärmade med en dragkedja ner hit. Så då har vi den här blåa, för jag har ett blått schabrak som jag vill ha en matchande tröja till. Och sen är det den här marinblåa, samma modell. Så jag får prova dem sen och se om de passar. Så det var det från PS. Sen har jag beställt från Nelly. För att jag har alltså tappat bort min svarta kavaj. Och jag är så ledsen över det här. För jag fattar inte vart den är. Och jag har verkligen letat och letat. Och jag minns inte vilket märke det var heller. Såklart. Och jag älskade den svarta kavajen. Så nu måste jag hitta en ny svart kavaj. Så nu har jag beställt här. Från Nelly. Ska vi se vilka storlek det är. Det här är en 36. Så jag tänkte jag börjar och prova 36an. Den här var lite tunnare i materialet. Men samtidigt om man kanske är på en klubb, så ofta jag är det, så kanske man inte vill ha något som är skit varmt. Här har vi den. Gud, den var lite så här, nästan lite tröjaktig. Jag ville ha lite mer, alltså. Det är som en tröja nästan. Ja, jag vet inte. Alltså jag tyckte nästan att liksom materialet är så
tunt liksom, att det känns inte som en kavaj. Fan, hur sviken jag blir nu. Är det att jag ska skicka tillbaka båda då kanske? Vad ledsen jag blir, jag fattar inte vart var jag köpte min sån. Då är det ju helt lönlöst att jag öppnar och provar en andra, oavsett storlek. För att materialet, it's not it. Nu måste vi göra lite lunch. Här har vi lite torr pastasallad. Jag hade ingen sesamdressing hemma, men jag har ju typ inget emot med att inte ha sås faktiskt. Nu så ska jag sätta på Friends som jag börjat kolla på. Venezuela to meet our other half brother, Ramon. Sorry, Amber. It's just like Brad. Men jag vill också ha. Alltså det är farligt att Robinson har börjat släppa alla veckans avsnitt. Eller inte örådsavsnittet, men de måndag till torsdag på samma gång. Då vill man ju kolla alla. Och det lär vi ju göra nu. Dock, jag vet inte riktigt vilket lag jag hejar på än. Det är såhär, det tar nog lite tid. För vi har inte sett så många tävlingar heller. Man vill se lite hur folk presterar i tävlingar. Hur mysigt ni ser ut av det. Nu ska Carl få en näsmask. Okay, först ska vi blöta näsan. Du kan raka mig också när du behöver raka mig. Alltså jag får aldrig röra Carl med ansiktsmasker eller krämer eller någonting. Det är tråkigt. Men idag fick jag. Mm. Det är så här once in a lifetime typ. Du får nästan göra det här själv. Så. Jag har det så här. Ja, nu ska du jag ska ta bort den här vita. Nej. Du ska ha den här tills den torkar. Och stenar. Fan vad obehagligt. Snygg den är. Vad är det som händer, Alfons? Har han fått nog? Carl har fått nog nu. Han tycker det går för långsamt. Det tycker jag med. Så nu står han med hårfönen i frysen. Jag vet inte hur bra det är. Jag har gjort det en gång också när vi avfostade. Ja, när vi skulle flytta hit. Och då tröttnade jag också till slut. Stod jag med en hårfön. Det funkade bra. Oj. Den går inte att stänga, du. Varför går den inte att stänga? Men, kolla, helt avfrostad. Det har vi gjort bra. Allt är skurat och fint nu. Så då kan vi dra igång den igen. Sätt på den nu. Är det här man gör det? Vilken har man den på? Kom fan inte ihåg. Nej, jag vet inte. Ska man inte ha den på max då? Nej. Nu ska vi se vad klockan har blivit. Den är 6:35. Och nu är det dags för mig att åka till stallet. Jag åker lite senare idag för att jag har kvällsfodring. Idag börjar vårat fodringsschema. Nu när folk börjar stalla in sina hästar inför vintern. Så att, alltså att de sover inne då. Börjar vi med fodringar och så. Så att jag har första dagen. Sen har jag fodrat lite nu under helgen. Jag fodrade i lördags och söndags ett antal hästar. Men ja, så i och med det så ska jag vara där lite senare idag. Så att jag ska fodra det sista jag gör innan jag åker hem. Jag är nu i stallet och jag har gjort alla sysslor och så. Nu är jag uppe i ridhuset och ska rida. Och alltså, det är kallt. Det är riktigt kallt. Det ska som sagt vara 1-2 grader i natt. Och det känns på låren här ska jag säga. Jag har ju ändå lite tjockare ridbyxor än de jag visade dem från Maya Delores där, som jag fick hem. De här är något tjockare, fast fortfarande ganska tunna. Men i alla fall, kallt är det. Jag har tagit fram ett litet hind här, ska bara skutta lite liksom. Klockan är 7:30. Ja, så det är uppdatering härifrån. Maten tysta mun, som man brukar säga. Nu har alla hästar fått mat. Hej med fisk. Det är gott. Är det lite svettig också för ridningen? Ja. Nu har jag då som sagt alla hästarna fått mat. De står och äter. Och nu så är jag klar i stallet. Klockan är 20:09.
Ja, jag ska ta och hänga upp lite morgonhö här bara. Och sen ska jag till hagen med en annan höpåse. Och sen beger jag mig hemåt helt enkelt. Ett uppdrag till. Sen har jag fått ett uppdrag av Ina. Ina... Våning 3. Dörr öppna. Vad härligt att komma till ett nydammsuget hem. Carl. Ja, det är med. Vilken tur jag har. Vad tyckte du, Carl? Var det gott? Ja. Carl har gjort en kycklingpasta med typ parmesansås. Det lät så mycket fancyare än vad det var. Det är verkligen en köpt fräsch. Mm. Det här var faktiskt ganska gott. Eller alltså, det var gott. Jag brukar inte gilla så här pastarätter generellt. Det här var faktiskt gott. Nu har klockan blivit 11 och vi ska gå och lägga oss nu. Nu är jag sliten efter den här dagen. Och jag har lagt bus. Alltså så här, jag öppnade ju Hiccups kalender. Och då var jag så taggad på deras brun utav sol. Och jag hade den natten till idag. Och alltså jag blev så besviken för att den gjorde ingen skillnad. Och det är samma sak med Kajas. Den, alltså, grejen är att typ med den här Hiccup, då var det liksom så här att det hade jättemycket så här color guard. Så jag bara, åh, den kommer vara så nice. Den kommer verkligen ge jättemycket färg. Men sen när jag vaknade dagen efter och duschade av, allt försvann. Så det var faktiskt jättetråkigt. Och jag gjorde inget så här, alltså annorlunda. Jag är ju en van busare. Jag har ju busat sedan jag var typ 15. Så att jag kan det liksom. Men alltså den funkade inte på mig. Vilket var jättesynd. Och det var samma sak med Kajas, den funkar inte heller på mig. Men jag använder den här från Ida Berg. Och den första varianten av den här gillade jag inte när jag provade när de släppte den. Men jag tror att de efter det, de gjorde någon... jag vet inte om de ändrade om formulan, jag minns inte riktigt. Men nu är den skitbra, jag kan lägga en länk till den i beskrivningen, den specifika färgen och så. Den är skitbra, ger mycket färg liksom. Så att nu har jag lagt på den. Och ska sova med den i natt. Så jag är fräsch imorgon. Det var min rant om bus. jag tycker att det är väldigt kul att prova olika busar. Men det är inte ofta man hittar bra. Alfons. Det här är min plats. Vart ska jag sova? Han är inte så förtjust i mig. Jag förstår det, jag är inte heller det. Jag skojar. Se, gå till Carl, din favorit. Du gillar inte mig ändå. Behöver ni tips på en podd att lyssna på när ni ska sova? Så, alltså min favorit för det är Somna med Henrik. Alltså Carl, du vet ju, alltså jag lyssnar på den här typ varje natt. Och alltså det är så mysigt. För att det är verkligen så här, han pratar massa. Men man vet typ inte vad han pratar om. För att det är så här, det är liksom sådana här lättsamma saker. Typ att han skapar sin egen berättelse. Eller så här, väldigt så harmoniskt. Så att det är inte så. För typ så här, jag kan inte riktigt lyssna på sådana poddar. Ja, men typiska influencerpoddar när det är två stycken som har ett samtal om olika grejer. För att då blir det så här att. Jag lyssnar hela tiden på vad de säger för att vara med i samtalet. Medan med Henrik så är det liksom... Man bara lyssnar. Och så bara hör man en röst. Och så somnar man. Nej, men alltså det är det mysigaste någonting. Så det ska jag lyssna på nu. Men hörni, tusen tack för att ni kollade på den här vloggen. Det var jättekul att ni hängde med på min måndag. Ta oss upp gärna och tryck en tumme upp om ni tyckte om den här videon. Så får ni helt enkelt ha oss jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hej då och godnatt.